öronen är nödvändiga prydnader. En nyckfullhet i kroppsformen. Hår växer i dem. Varför? Därför att de måste filtrera ljud. De är munnen till vår inre trumpet, trumhinnan, muskeln som tolkar. Hjärnan. Hjärnan. I framtiden kommer de bara vara små hål, nästan utsuddade från ansiktet, utan det där hängande brosket och lyssnandes mer än de brukar. Vax förstärker dess utrymmen, smörjer språk som lyssnar till världen som penetrerade tolkningen av vad vi just sa. Vi ser med våra öron. De föreställer sig berättelsen och absorberar känslor. De bibehåller vår tänkandes balans. Öronen befolkar våra skapelser med tystnaden. Med tystnadens rymd. Och inspirerande känslor som känns, känner, känns av musiken de hör.